Jag söker nu ett större företag eller organisation att samarbeta med. Tillsammans skulle ett större forskningsprojekt för evidens vara möjligt. Där skolor i en hel kommun erbjuds utbildning och webbverktyg gratis. Varumärket som också ger eleven en individuell profil. Holistic Student Profile. Shout out, I intend to start a sex-site on YouTube. Hi, now I have my sour dig here, sour dog, sour dig, and I will try to get my walnuts into it. So I. I have some problems with my phone. Vad heter det? Mjöl, weed. You so fucking precious when you smile. Systemet. Is this a live human? Yourself. This is like a dead body. This is not real. Oh my gosh! I love it. Oh, it's so weird. Within a matter of days. Oh, what the f***? What the f***? You saw the size that was maybe about half a centimeter. Oh my god! Oh my god! I think the Spanish government was defending the right of the Catalans to remain Catalonians and Spaniards and not be forced to abandon the Spanish citizenship. Jesus Christ, that's Jason Bourne. Yeah. All right, this is music. There's a feeling I get when I look to the west. And my spirit is crying for me. I'm fine too. Typical. Det går nog inte att köpa henne. Han låg lugn. 75 000, brorsan. Var ju du som skulle köpa våran kvar 800 000 emot att vi la ner något och skulle lägga upp någon där. Hallå Gun. Hejsan.
Lämna det här, jag är till och med. Och jag undrar vad ni äter. Vad ska ni äta till efterrätt? Det kanske låter gott, men... och ha det så kul på restaurangen. Hej då! Du, det är lite roligt. Vi ser nytta. Frågan är vad som händer efter detta. Det är inte DMT. De nominerade i kategorin Årets Lifestyle är Janni Deler. They did my makeup. The dream in the morning. And now we woke up and the weather is beautiful. Hi, hi, hi again. Så försvann genom kanalen på. Oh my god! No! I am. Like this. And when I played golf, I was all the time. I am Mats here. I think Lennart is very, very sexy. It's beautiful that man will work out. You're right. Där har vi Håkan Hultberg, fritidschef här. Och så science. Och jag har ju blivit alldeles pitt. Skipp och köja när jag har bakat. Jag hoppas ni tyckte att den här gubben var rolig. Jag vet inte vad vi ska kalla han. Har ni något bra namn så kan vi skriva det här under i kommentarsfältet. Månen färgar alla skuggor blå. Han är en